Mediebyrån podcast. Hej och välkomna till ett nytt avsnitt av Myspodden. Den här gången är vår gäst, forskaren Patrik från Mediebyrån. Väldigt välkommen. Tack så hemskt mycket. Vad är en fenrixulv? Fenrixulven är en stor färgliknande varelse som man bör akta sig för. Var finns fenrixulven? Fenrixulven finns i Norden och tillhör den nordiska mytologin. Är fenrixulven farlig? Fenrixulven är livsfarlig, och då menar jag verkligen livsfarlig. Den är så farlig så att man till och med bara fasar över att tänka på att möta den. Hur kan man fängsla en fenrixulv? Man behöver ett speciellt rep som en gång i tiden gjordes av alverna. Hur starka är fenrixulvens tassar? Fenrixulvens tassar är så starka att de kan trampa sönder hus och knäcka takbjälkar som om de var tandpetare eller tändstickor om man hellre vill det. Vilken tid härstammar fenrixulven från? Fenrixulven härstammar från den gamla vikingatiden då man berättade om såna här varelser och andra obehagliga ting. Vilka var fenrixulvens föräldrar? Fenrixulvens far var den svekfulla guden Loke. Och fenrixulvens mamma var en jättinna som hette Angerboda. Vad kallades det magiska band som kunde hålla fast fenrixulven? Det magiska bandet som var ett rep som kunde hålla fast fenrixulven kallades Gleikner. När förutspås att fenrixulven släpps lös? Det förutspås att när Ragnarök kommer fenrixulven släppas lös, äta upp solen och sen besegra Oden, den starkaste av alla gudar. Och sen förgöra hela världen. Vad heter det stora världsträdet i Asatron? Det stora världsträdet i Asatron har faktiskt ett ganska fint namn som faktiskt roar mig en hel del. Dess namn är Yggdrasil. Världsträdet som sägs ge Oden sina kolossala Odenkrafter. Hur stor är fenrixulven? Fenrixulven är 1 mil lång. Ja, det var allt den här gången. Men kom ihåg. Var försiktig. Jag vet aldrig vilket kona som är den här myten.